chillar och Linus har nu hällt upp alkoholfri päron. Päronsider. Varför gör vi det? Kan man ju fråga sig. Vi har nått vecka 12. Mm-hmm. Det är väl egentligen det största. Ja, ja. Det är det verkligen. Ja. Liten parentes med att vi får sålt vårt hus. Som känns bra. Ja. Men, framförallt att vi är i vecka 12. Ja. Ja. Så det tänker vi så här. Ni ska få vara med oss idag och skåla. Skål. Skål. Mm, det var gott. Vecka 12 är här. Vi har nått ett delmål i graviditeten. Och jag tänkte att vi skulle passa på att fira detta genom att ladda hem Libroklubbens app. Och nu är det liksom lite grann som i matlagningstiden, så har jag förberett här kan man säga. Mm. Så vi har liksom redan loggat in, vi har laddat ner appen Libroklubben och loggat in. Och så får man en sån här cool bild. Jag vet inte om ni ser den. Mm. På en bebis i vecka 12. Den ligger och chillar i magen. Och så finns det lite så här kort information om lite så här om barnet och sen även då hur jag mår. Jag tänker, ska vi börja med barnet? Mm. Nu finns det ögonlock, står det som rubrik. Huvudet växer stadigt och detsamma gör de yttre delarna av öron och ögon. Hjärnan genomgår en period med mycket viktiga förändringar. Anlagen till de blivande tänderna är nu på väg. Och nu kan barnet svälja. Tarmarna börjar långsamt röra sig in i bukhålan efterhand som det blir mer och mer plats för dem. Mm. Hur spännande att veta lite grann att liksom, även när man bara tänker att det här är en liten... Mm. Ja, man får ju verkligen en inblick i hur barnets utveckling Att nu finns det liksom ögonlock liksom. Ja. Den kan... Och jag tycker det är bra med. Eller jag har också laddat ner appen och kommer också följa det. Såklart träffas vi varje dag, men ibland så är det kul att kunna gå in själv och precis. Kika och få lite tips och lite av varje. Mm, precis. Vi har ju den här, ska vi se, om man går tillbaka här då, så får vi också då, du står det, hur jag mår. Okej, då står det så här. Vid slutet av den här veckan kommer moderkakan och barnet att producera mer progesteron och östrogen än en själv och ens äggstockar. Det kan betyda att man känner sig bättre om man har mått illa tidigare. Och det känner jag så här, tummen upp alltså. Jag längtar till slutet på vecka 12 nu då. Att det kan vara en... Det hade ju varit fantastiskt. Mm. Ja, alltså det... Men vänta lite här, sen står det så här: eller också finns det åtminstone hopp om att man kommer må bättre under loppet av de närmaste veckorna. Så det är inte säkert att det är slut på den här veckan. Nej. Men hoppet finns att jag eventuellt kommer må lite mer bättre när det gäller illamåendet. Mm. Men vi kämpar på. Det är ju liksom allergiganen gör ju sitt, det har jag fått utskrivet. Mm. Och ja, det... Ja, alltså du har ju det här ständiga illamåendet jämfört med förra graviditeten då, så var det liksom att ja, det var en period på morgonen, du kräktes lite grann, men sen så gick det nästan över, eller ja, att det släppte det mer. Ja. Men nu har det ju verkligen suttit i hela tiden, men ja, vi har gjort lite en knäckemacka sådär på morgonen. Något glas juice eller så, så ta det lite lugnt i början liksom. Mm, och, precis. Jag har väl också läst en del lite på Libro där jag kan läsa att just att det är bra att ge lite mindre produktion lite oftare eller sådär liksom, att man ja, har lite hela tiden. Så det har man väl fått läsa nu, att man kan ja, ha med sig någon liten frukt eller något lite chips och sådär i skötväskan när man är iväg. Ja, precis.
Det är inte bara Henry man behöver tänka på. Nej, det är tur att jag har dig som tar hand om mig. Livmodern fyller nu hela bäckenet och pressar sig nu upp i bukhålan. Vilket gör då att kläderna kanske kan kännas lite trånga. Och kanske då att man ska byta ut sina byxor till leggings. Det är bra att de ger tips här vad man kan göra. När man andas in drar man in 40-50% mer luft än normalt. Mammas bröstkorg har utvidgats, vilket förklarar varför de vanliga BH:arna inte passar längre. Det känns ju bra att man kan skylla på det liksom. Mm. Och så det är det ju det här med de nya brösten då också. Det har alldeles säkert vuxit och bröstvårtorna och området runt bröstvårtorna har blivit lite mörkare. En sprutt kan också kännas ömma och särskilt bröstvårtorna är mer känsliga. Ja. Mm. Jag kan ju inget annat mer än instämma där faktiskt, eller? Nej, det säger du ju. Ja, men de har de vuxit, har, det har väl... Ja, det är klart de har förändrats och blivit större. Mm. Jag ser det som goda tecken att... din graviditet går som den ska. Mm. Eller våran graviditet. Mm. Men jag förstår ju också att det kan kännas annorlunda för dig också. Att kroppen förändras liksom. Och det är ju inte så mycket jag behöver stå ut med liksom. Utan nej. Det är mer att ge stödet. Precis. Men man kan väl säga att även om... illamåendet liksom hänger i sig så känns det på något sätt lite som att jag är lite mer piggare kanske. Mm. Att jag är lite mer... Du tar inte lika många sådana läggorgan heller va? Nej, jag, precis. Jag, från början... minskat, och det, de påverkar ju rätt mycket på din trötthet på dem eller så. Jag tog från början 3 stycken men jag har dragit ner på dem, så nu kanske det är 1 eller 2 beroende på mitt mående. Jag brukar ta dem i samband med att jag går och lägga mig och då inbillar jag mig själv. Jag vet inte om jag gör det, men jag upplever i alla fall att jag är inte är lika illamående på morgonen då. Det är inte så att jag behöver kräkas alltid. Nej. Yes. Annars tänker jag att vi vill ju också passa på, tänker jag, och tacka så hemskt mycket för de fina kommentarerna som vi fick i vår första hälsning, eller fint välkomnande vi fick i kanalen. Verkligen. Och vi tänker också att ni jättegärna får ställa frågor och så kan vi samla in dem. Kanske vi har något frågeavsnitt så, när det gäller om oss och så. Och vi har också filmat en hel del mer än som faktiskt kom med. Vi har ju precis som ni såg filmat från första stund ända i de här veckorna. Så om det är någonting mer ni skulle vilja se av det så skulle vi kunna ta med det som en återblick i senare avsnitt. Mm. Vi skriver eller det är ju till våra Instagram-konton eller så. Och att vi har våra mailadresser där också i dem. I vår information där så är det att ni vill skriva någon fråga till oss men inte skriva det i kommentarerna eller så skicka gärna ett mejl till oss så försöker vi svara så snabbt som vi kan. Precis. Och våra Instagram-konton är? Ja, Linus Folkessons heter jag. Med ett S på slutet. Linus Folkessons. Och jag heter Julia. Och jag tror nog att det kan länkas här nedanför. Komma upp något snyggt där. Nästa vecka tänker vi att ni ska få följa med oss då vi besöker storstan, du och jag. Och vi är då på jakt efter lite julklappar. Nu tycker jag ju då som många andra att man kanske inte ska konsumera för mycket. Att man ska tänka på klart vad man ska köpa och att det finns... även till andra ändamål som man kan skänka pengar vid jul. Men för oss är det också viktigt att Henry ska få en del julklappar på julafton. Och vi tänker bland annat finkamma alla bokhandlar i Göteborg. För vi vill hitta bra böcker till honom som handlar om att bli storebror och få ett syskon.
För det har vi börjat prata lite grann om. Mm. Och ni får jättegärna komma med tips också på om ni vet bra böcker kring det. Eller hur man ska förbereda Henry 3 år på att få ett syskon. Mm. Det har vi börjat fundera lite på hur vi gör. Vi har självklart börjat prata lite, han har ju varit med från början. Han vet att mamma har en skatt i magen. Och att den här skatten då kan bli en lilla syster eller en lillebror. Mm. Han har inte riktigt köpt läget. Nej, än kanske. Han har frågat om man kan få öppna skatten. Ja. Och titta på den lite. Ja. Men precis, ja. Han kan inte riktigt så... Det är härligt också. Ja, precis. Det är härligt, ett barns perspektiv på det hela liksom. Mm. Yes. Annars så tänker jag att vi avrundar för den här veckan. Mm. Ska vi avsluta med en skål? Ja. Skål för vecka 12. Skål. Skål.